I dagens avsnitt så blir det inte bara en bikini bagel, det blir också en challenge. Jag har ju inte så mycket challenges på min YouTube-kanal, men idag är dagen. Det finns en tote som heter Tote Bikini. Det här är min variant av den, men vi ska göra den i bagelform. Och vi ska göra den på en minut. Så jag tänker att jag går igenom ingredienserna och typ hur vi ska göra. Och sen sätter vi igång tidsagruret. Vi har tomat. Den har vi här. Den ska vi riva. Vi har lite serrano. Vi har aioli. Vi har bagel. Vi har parmesanost. Och lite grönt för att det ser fint ut. Så när ni är redo, är jag redo. Jag kanske ska sätta i toastjärnet först. Den här jäveln är tillbaka. Vi kör igång. Anton, lägg in ett tidtagarur. Let's go. Vi ska riva tomaten. För den ska vara på ena sidan brödet. Jag borde ha haft en skål för det här. Så. Färdigt. Här har vi brödet. Ena sidan kör vi aioli. Nu tog jag lite för mycket. Nu blev jag lite hetsig. Nej, hallå. Sen ska vi ha tomat på ena sidan. Ska jag riva parmesan? Aha. Ganska mycket parmesan. Vi ska ha prosciutto eller serrano på den. In i ugnen. Under tiden kanske vi vill städa det till och med. Det gör vi nog inte. Vad sa du? Ja, men det är ju ändå... Den är ju i ugnen. Det är vad fort det går med en minut. Nej, jag sa när du börjar liksom riva tomaten. Det här kommer aldrig gå. En minut att slänga ihop och typ en minut i bagelgrillen. Vi låter den gå där i några sekunder till innan vi ska skära upp den. Mackan ser perfekt och klar ut. Oh. Alltså så här. Mm, fuck me. Oj. Den här är faktiskt otrolig. Den här smakar lite annorlunda, men fan vad god den är. Riktigt bra bikini toast. Det smakar fan spanska rivieran alltså. Den smakar liksom som om man sitter på en restaurang i Spanien och fått bröd, aioli, tomat. Och så gör man det till en god jävla toast. Det är otroligt. Det här måste ni laga. Lova med det. Och så kan du testa om ni kan lösa det på en minut. Glöm inte att prenumerera, gilla och tagga mig om ni lagar maten. Så blir jag superglad. Så ses vi i nästa video. Puss och kram!